jag mixing slime. Hej allihopa, det är min första gång att blanda slime. Så nu kör vi. Yellow. Green. Jaha, den här slimen är. Rosa. Rosary. Rose color. Den var faktiskt lite kladdig. Orange. Blue. Neon green. Neon grön. Purple. Lila. Green. Nu ska jag blunda. Oj, den här faktiskt lite sticky. Oh, it is sticky.